Merhaba arkadaşlar, Sürpriz TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün slime yapıyoruz. Ansis Maskan. Bunlar benim arkadaşlarım. Bu Amine, bu da Bejna. İsveççe de konuşacak. Evet. Ni kan prata svenska. Ja. Säg hej. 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 Idag gör vi slime. Väldigt mycket. Nej, inte så mycket. Nej, det behövs inte mer. För jag vet också. Direkt. Annars kommer det bli Jag slime. älskar. Så Bölle. Så här ser det ut. Det ska vara lika mycket som det är på limmet. Prata också lite turkiska, lite svenska, lite turkiska. Biz bugün slime yapacağız. Ay, sen blir det tjock. Bunun adını rakluter. Jättemycket. Koyduk. Har jag redan lagt borax? Koydun. Och så tror jag börjar bli Boraxsur. Den heter boraxsur. Böle. Inte boraxor. Boraxsur. Här står det här. Babanın tıraş köpüğü. Sen är barn. Men det blir inte böle din. Det är inte så här. Prata çok konstigt. Jag vet. Jag och så typ pratar. Men Bejnas kurdiska och turkiska är konstigt. Säg hej på kurdiska. Jag kan bäst. Säg du Merhaba. Merhaba. på kurdiska. Merhaba. Nej, låt det vara. Burada borax. Men de... Boraxsur. Jag kan inte ens säga boraxsur. Fotos din mamma gör jättemycket slime. Okej, vi pratar alltså framför kameran. Säg hej. Prata med dem, prata. Böle. Ska här. Jag Det här kommer att bli svart. Nej, Det kommer bli grått. Nej. det är svart. Ja. Vad konstigt det blev. Jag ska jag till. Ja. När köpte du den här? När köpte du den? Prata med dem. Idag. Prata med dem. själv. Titta. Prata så här. De kommer skriva jättemånga saker om dig. Hur många prenumeranter har du? Prenumeranter? Men jag kan inte... Prenumeranter. Du ska mer borax. Håll på Satch. Evet. Mira tar borax. Tamam. Tamam. Okej. Nej, jag kan. Blanda där. Får se. Böyle. İşte böyle. Vi två pratar turkiska och svenska. De pratar normalt. De kommer skriva så många saker om det. De skriver dumma. De kan. Hur många har du? Prenumeranter? Jag vet inte. Jag ser Like den här. Like. Eller gör vi inte mer slime-videos? Like. 500 like. Vay, jag har mer än 500 nu. Mycket. 10 000. Beskriv om vi ljuger eller inte. Jag ljuger eller inte. 500 Man kan inte... like. Man kan Like. Jag är så... Härlig mosa är faktiskt. Ja. Du behöver mer borax. Ja, men... Men hon vet hur hon gör slime. Jag vet hur man gör för min syster. Hon har ingen YouTube-kanal men hon är expert på slime. Det är sant. Bättre jag. Bejna, Ja, bara. Du vet när du ser dig där, alla ser dig. Jag vet. Hoppas inte hela skolan ser oss. Jo. Alla tittar på min YouTube-kanal. Batta alla dem. Följ henne, de som inte sett hennes videos. Vad heter du? Sode. Ginger. Din kär. Ja, så. Okej. Följ henne. Din. Måste likea. Tummen upp. 500. Bomba. Bomba. Jag vill ha
10 000 likes. Om det blir inte 10 000 Nej. eller vad ni är bäst. Inte 10 000. Hur säger man 10 000? 30 000. Lira. Om bir lira. Vadå lira? Om vi... Likes. Om bir likes. Det är 10 000 likes. Lira det är kronor. Om det är över 10 000 likes like. är det bäst. Alltså, Man säger om Då har vi kommer göra en fest tillsammans. Åh. Då vi kommer ha en surprise till er, eller hur? Surprise TV. Vart TV? Ja, jag vet. Vart TV? Vad är det? Det är en film på... De pratar turkiska och de är slime. Jag lägger Det det. blir Du vet, jag kan inte se något beige huvud. Ta bort lite din huvud därifrån. Jag tror du behöver lite mer rakröd eller vad? Nej, inte bara utan det blir lite vatten. Därför är det konstigt. Nej, Det räcker, det nej. räcker. Det måste bli kattelmask. Vi måste ha rakkläder. Nej. Men Versace. Prata normalt. Men vad ska vi prata om? Här är det mosa mig. Prata med prenumeranter. Vad kommer vi göra om vi får 30 like? 30 000 like. Och det är över 30 000 och vi ska göra en surprise. Om jag vet vad Surprise. på svenska är. Alltså, vi ska göra värsta saker mot er. Vi kan festa. Nej, men du behöver inte så mycket. Men hur länge har det gått? Oj. Oj, 6 nej. minuter. 6 driver med mig. 6 minuter har det gått. Oj, fan. Like. Jag har mer än bitches. Mycket. 10. Prenumeranter. On bin like, det säger jag. Men du har bara 10 prenumeranter. Bejna. Bara för den här. Min huvud syns inte den här. Så. Okej, kör prata. Men alltså den blir inte. Du behöver rakklädd. Blir Du inte. behöver lakklädd. Lägg lite borax. Om du ska lägga på med på vet du, Den har bordet. blivit. Bejna lakröd. Rakkläder. Du sa lakröd. This is rakkläder. This is raklöd. Prata engelska. This is raklöd. This is rakkläder. raklöd. Det är rakkläder. Raklöd. This is borax. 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 Börek. This is I don't know. Pelo. Blacko. Pelo. Va? Pelo. Pell. Du kan inte ens läsa. Nej, pela. Lägg lite mer. Borax. Ja. Börek. Stopp. I know this. Arkadaş lär engelska konuşacak. Ay, jag vet. Kan du inte prata engelska? Hi. Engelska. Now we mix Japp. slime. Yeah. Perfect. Säg på engelska, like. Like this video. Video. Lägg bara också så kan det tror jag. Hur lägger med? Du måste dra det. Jag kan. Kimi çok seviyorsunuz? Şu kızımı Amine'yi mi? Şu Amine, bu da Bejna yanımdaki Eller Sude. oturan. Och jag säger på svenska. Nej. Skriv och kommentera den som du gillar. Amine, Ja. Bejna, vänta bara ni två, jag ska titta. Okej? Så nu går Snälla in. gilla mig. Like. Bäst. Like me please. Jag ber, jag kommer mannis. Jag kommer ge money. Jag kommer bara 1 krona. Jag kommer ge 1000 kronor. Jag kommer göra en borax till det. Varsågod. Titta på mig då. Kalp. Kalv, hjärta. Stäng inte av så du behöver. Ja, men det gör inget. Behöver Mer. du gas? Så det bara så Bunlar kommer biraz deliler. Vi är inte dumhuvuden. Så du ska göra mer slime. Bara så Hallå, jag måste gå hem tidigt hem för min pappa kommer bli orolig. Ja. Det är 1 år mer borax. Jag ska inte heller vara länge här. Jag så. För så du kan leka. Vänta, jag har gjort flotten. Vad säger du? Bakın arkadaşlar, siyah oldu. Bir daha Det blir yapacağız. svart. Vi ska göra igen. Bir daha yapacağız ama bu sefer şampuanla. Kore.
Vet inte faktiskt. Vi ska testa, ska vi testa? Ja. Vi testar. Vi kommer lägga lite då. Titta Då på behöver min man ansikte borras. där. Jag tror man Jag behöver har sagt bara- 100 gånger borax nu. Eller raklägg. Jag vet inte om att de båda funkar med tvål. Ja, det funkar. Mask. Maskele. Har du släppt alla masker? Ja. Så där lite slime. Ja. Oha. Det finns mer. Jag faktiskt såg lite. Skit i, vi kan göra andra slime. Kom. Bella, gör inte dina händer. Jag vet, jag bryr mig inte. Jag vill att de ska torkas. Det är lättare, det är roligt när man drar bort. Vem kan prata spanska? Hola! It's me! Jag vet, Redan. Hola, ¿cómo estás? ¿Ito bien? du kan bara säga det där. Vad är Ethiopian egentligen? Ito bien. Hola, ¿cómo estás? Hola säger man. Hola, kommer sägas hej, hur mår du? Ja. Hola! It's me! Pose! Titta på mig. Pose. Lite mer borax på händerna. Vad gör? Jag har. Det fastnar. Jaha. Det finns bara en där och två här. Vänta, vi pausar. Hazır olunca. Jag blandade det här. Like. Nu. Like. Okej. Annars vi tar bort den här videon. Jag lovar. Vi klickar bort. 500 bin. Nej, vadå 500 bin? Vad är det mosar mig? Mer än 500 bin. Det mosar mig. Ska vi inte filma Bakın hur det arkadaşlar. Oh my god. Så. Håll. Oj, jag vet. Jag måste hålla med handen. Vänta. Kör. Vi kommer inte kunna se våra andra kompis. För det är en liten skärm. Jag har också lite för jag har plockat upp från burken. Här, ta den. Den är hård. Jag vet. Men mycket. Jag har plockat upp därifrån. Ja, låt oss känna. Ska vi göra en till slime? Ja. Yay! 12 minuter, det är en timme har gått. Okej, vi ska se här då. Hejdå! Vänta. Så. Amine. Vad? Hejdå! 1, 2, 3. Hejdå!